Det är en performance. Jag fattar inte vad man är. Nej, det är inte på riktigt. Ja. Det är så symboliskt. Ja. Men det ser ut till så. Ja, precis. Det är det som är. Och vad är det till? Varför gör de det? Det är för att visa vad som händer, men som man oftast inte ser.